Kan man vara flera på samma säng? Ja, det är klart vi kan vara. Alltså, vilken värld lever du i? Nu menar jag spånpunkt-grejen här. Men ja, jo, man kan vara fler på samma spånpunkt. Det lyser bort till vänster så det vet. Ja, visst, jättebra. Det är skelett här. Nu pratade ni. Så dödar man. Oj. Nej, jag glömde ju en dörr. Nu måste jag gå ner igen. Jag har en dörr, men det hjälper inte dig. Nej. Guldbars. Titta, inte grejer här. Guardian flipper också. Titta, så fint. Alltså, jag vill... Har du flippers? Ja, jag skulle inte prova på det faktiskt. Alltså, jag tog det inte där. Så jag bara, nej. Men nu kommer jag på så här att... Alltså, men då kan jag inte se vad klockan är. Om jag tar... Men gud, vad viktigt! Ja. Jag har såhär, klockan! Vänster swim. Ja, ah, okej. Okay. Vi simmar då. Men du hoppar väl? Ja. Oh. Tada! Nu ser mitt nästan likadant. Jag har inga grejer. Ja, vi hoppar ner ett hål med vatten och så gör vi det djupare. Ja, vadå? Det blir en bra idé. All logik i världen är ju det här. Däremot, jag tror vi går upp lite grann här. Men jag ska... Oh, nej, det är ju värsta hålet här nere. Så, nu kan man andas här. Okej. Ska vi gå uppåt, sa du? Eller... Jävligt. Tar du vänster? Ja. Oh, ett hjärta. Jaha, jag fattar inte vad du håller på. Oj. Den där är onda. Jag kan inte ha mer. Kan du inte ha mer? Nej, jag kan bara ha 400 liv. Då tycker jag att du ska ge den till mig. Alla som jag har plockat upp än så länge. Det är alla till dig. Men kan vi ge en med en? Du högerklickar på den så kan du plocka upp en. Och så kan jag ha så här fullt inventoriet igen. Ja. Men det gör ingenting. Är det med då? Tjuff, varsågod. Du fick båda två, ja. Ormen. Vad hände? Nej. Jag skulle inte använda den. Ah, ja. No, I did. Nej, men gå rakt på dörrar och tror att de ska öppna sig som salondörrar funkar så himla bra. Det är inte Star Trek. Ja, jag har aldrig sett Star Trek. Jag är stolt. What? Yep. You're not allowed to play with us. Hur kan du inte ha sett Star Trek? Jag undviker det. Men hur har du, alltså jag menar så här, hur har du lyckats? Jag har ingen aning. Jag har inte sett en enda film. Jag kanske har sett någon snutt på någon serie med allt. Det är kista där. Var? Och där. Åh, här är sådana där block som dödade mig förr. Vad är det för något? Som ondskefulla. Silt. Ja, det är sådana där silt. Vad är silt för något? Vet inte. Jag tycker inte om dem. De beter sig nästan som sand. Ja. Ganska precis som sand. Titta, nu får man blir... stolen och stå åt rätt håll. Yay, titta. Den bryr sig om vilket håll du står när du placerar ut den. Okej, jag tog inte. Vad sa du? Oh, en magic mirror.
Jag sa att den bryr sig om åt vilket håll du står när du plockar, eller när du sätter ut den. Din vägg i vägen. Ja, det är jobbigt. Vad är det här? Pressure plate. Struntar jag in. Ja, pressure plate. Det är de du använder för att göra traps. Okej, okay, cool. Aj. Där, bättre vad ni gör. Oh, nice. Det lyser till vänster, jag vill gå dit. Okej, men då får vi väl göra det. Ja. Kan du vara vänlig och inte... Eller liksom, jag vet inte, se till att inte jag gräver mig in i lavan. Sitta! Jag har hittat en kista som är en vind. Den kanske bara råkar vara guld också. Där är en kista, vi går här istället. Här. Men det lyser ju där uppe, men det kanske bara är de där blommorna där. Jag vet inte om man har en till. Nej, inte heller. Han hoppar ner. Gubben hoppar ner i lavan och dog. Men det är jättepraktiskt. Mm. Då behöver vi inte vidare den. Ska vi se hur långt jag kommer utan att dö. Okej. Tjuff. Silverbar. Jag har ingen på mig, nej. De här statyerna kan man använda för att spåna grejer. Tror jag. Vilka då grejer? De här statyerna som ni har på taket på det gamla huset. Jaha. Man kan använda dem för att spåna grejer. Under rätt förhållanden. Tydligen. Okej, det finns fåglar i spelet. Det var nytt. Det var inte jag sett förut. Vad ska jag kasta bort? Ah! Vet du vad jag hittade? Jag hittade en invisibility potion. Nice. Mm. De funkar typ jättedåligt. Jag vet inte riktigt hur man använder dem. Jag kastar ut en sån, tror jag. Där fick en healing potion, grattis. Tack. Ni är ganska långt borta som är. Är vi inte i samma grupp nu? Vi trycker på gröna gruppen allihopa så lättare. Ja, men jag trodde jag var i gröna gruppen. Men alla är väl i gröna gruppen? Nej, inte det var bara han som inte var i gröna gruppen. Jaha. Ja, ja. Men jag vill inte ha någon jävla petsvärd. Jag vill ha ett great sword. Ja. Hur mycket det är ingen. Du behöver ha. Ja. Oh, jag har en harpoon. Die! Varför har alla coola saker utom jag? Jag vill också ha såna där saker. Jag hittar dem i kisterna där uppe. Jag vågade inte ta den. Alltså jag var såhär, Per kanske vill ha den här. Äsch! Vad hittar du i kistan, sör du? En harpun har hon tagit det. Ja. Ah! Jäkla silt. Alltså... Du är två där. Okay. Jag här. Hoppa uppåt. Jag håller på, men jag behöver ju landa först. Nej, ska vi gå igenom här? Ska vi neråt nu? Okej, neråt. Jag ska sätta den här bredvid den där. Jag ser en kista upp vänster. Långt upp vänster. Långt upp? Ja, men du är ju sån där som du kan ta dig uppåt med. Det har inte jag. Jag menar, gräva långt till vänster. Ja, vi får nog gräva uppåt här nu. Inte neråt. Nej. Let's make some stairs. Ska min koppar ränna? Vad fint. Har båda vi fullt på inventory? Ja. Men ni har båda magic mirrors nu, va? Ja. Ja. Men nu har vi kommit så här långt, då kan man ju inte gå hem igen bara. Nej, jag stämmer ut allting som händer på sig. Fast alltså, lite känns det som att vi borde göra en sån där elevator eller vad de kallar det. Ja. Det har ni ju nästan gjort. Ja, vi ska göra en riktig elevator sen. Ja. Men ni behöver bättre gear för det. Äsch! Vadå, jag har ju redan... Oh, kolla här.
Det börjar blinna. Okej, jag kommer så dö. Var är min hammare? Hemma. Nej. Men. Ha. Yeah. Angel statue, ja visst. Ah. Hur går det? Nej, inget. Ah, nej! Aha, han dog. Det går bra, tydligen. Det blir... jag tror jag hittar corruption. Ja, vad bra. Men det fanns ingen corruption innan du kom. Joho. Men vart är ni? Ni är nere på mig. Vi är typ såhär jättelångt ner. Vi är typ såhär 1000 feet långt ner. Vad betyder de här siffrorna egentligen? Alltså... Och en till kista. Det står ju bara hur vilken höjdskillnad det är. Ja. Jag står inte på vilket håll de är. Nej, men man ser ju på vart i förhållande till vart. Ja, just det, vart det står på skärmen. Mm. Ja. Ja, så då är vi ju typ rakt under. Ja. Det är bara att gräva det rakt ner. Nej. Jag ser en kista nere som jag ska hämta. Ja, jag är omringad av fiender och saker. Ah! Nej. Alltså, nu har vi ju kommit ifrån varandra, Per. Ah! Uh-oh. Jag kommer ju stå här och typ dö. Jaha, okej, nu åker jag visst en svamp. Det var inte meningen. Åh, vad stressad jag blir. Ja, den här animationen tog ju 3 år. Ah! Jag vet, jag slår skelettet i huvudet med en guldfisk. Alltså mina fiender, de bara laggar runt som en jävla mitton. Ah! Det är inte var de håller på med. Nej! Det här spelet är ju inte frustrerande alls. Nej, vad menar du? När harpoonen var lite jobbig. Okej. Okay. Ja. I'm not using it. Jaha, det fanns en anledning till det. Ja. Men typ, mitt spel laggar jättemycket. Mm-hmm. Och då kommer inte harpoonen riktigt tillbaks. Och nu tycker såna här Eaters of Souls att de ska äta upp mig. Ah! Och så kommer inte harpoonen tillbaks. Det låter som att du var jättekul. Ah! Kanske. Om vi ska ta oss tillbaka ska jag crafta lite grejer till henne och dig. Jag vill ju utforska mer när jag är här. Ja, men vi kan gå ner igen kan vi göra faktiskt. Alltså jag är lite less på att ha fullt inventory. Jag ska bara bygga en liten bro här. Ja, jag åker hem. Wee! I am now at home. Stjärna, var du någonstans? Vad smart Jojo, du kan alltså inte få upp den. Jag kommer ju ingenstans. På åt sidan. Nej. Jag håller på att försöka ta mig över en grej här, men de är ju i vägen, de jävlarna. Åh, vad fint. Åh, du har ju gjort en, vad heter det, sån här ljusstake också. Ja. Ah! Okej, nu ramlar jag ner i ett hål här. Jag ser ju ingenting. Och jag har inga plankor kvar. Ah. Vet ni hur svårt det är att försöka crafta saker medan man blir attackerad av monster? Ja, det kan jag tänka mig inte är så lätt. Och när man inte ser någonting. Det låter som att du gör alla saker rätt. Ja, jag har ju lärt mig. Jag vet ju hur man spelar det här spelet. Okej, jag gör så där. Så nu vet inte jag vad klockan är, så det får ni veta det själva. Jag har inte en klocka på mig. Vad sa du? Jag har en klocka på mig, hela ut. Det var bra, det har inte jag nu. Jag tog på mig flippers istället för jag blev jag så... Jag överlevde. The great big adventure.
Men det känns som att det är ett stort hål här. Nej! Inte ögon! Nej! En till sista. Och vad gillar den där kommentaren? Vilken? På min breathing rod. Eller breathing... Din what? Breathing reed. Because not drowning is kinda nice. Yes, kind of. Oj. Material var det. Nu ska vi se. Oj, jag har typ ingen liv. Jaha. Ja. Får väl dö då? Ja, det är sånt som händer om man inte har något liv. Jag har kämpat och byggt en bro! Nej. Jag hade inga healing potions. Det kanske inte var så bra. Då finns det en kista. Ja, jag hittade ingen. Här finns det healing potions. Tillverkar det några? Jag lägger dem i din guldkista här. Har jag fått en extra kista? Ja, jag hade en. Så jag ställde den där. Jag bara, men... Jag fixar lite. Alltså jag har ingen ordning i mina kistor. Nej. Men jag orkar inte fixa det nu. Jag tror jag förstörde lite ordning också. Ja, så här, jag märker ändå så ingenting. Kling, kling. Jag blir applikerad på. Alltså jag vet inte vad du menar med material, Per, så jag bara lägger massa saker här. Jag försöker hålla det sorterat. Jag försöker, men jag sa att jag inte vet riktigt vad du menar, så att jag... Ja. Ja, du ska inte lägga... Du ska inte... Ja, oh. Nej. Ja, jag såg det. Det är trä i den här kistan. Då quickstackar vi den. Så här. Ja, så. Och nej, jag hade inte tillräckligt många kistor för det jag ville använda det till. Ah, nu tycker jag la en sån där spegel till dig där. Åt mig? Ja, i din kista. Va? Missade jag det? Magic mirror. Hittade ni en? Ja, jag hittade. Eller hade du en? Där nere, typ. Ja, jag har en. Jag hade två. Men jag har ingen mana. Nej, men gav inte jag dig en massa stjärnor förut? Eller? Nej. Gjorde jag inte? Nej, du tänkte den tanken, men sen skete. Nej, jag hade ju samlat jättemånga stjärnor. Jag hade 14 stycken. Vad har jag gjort av dem då?